Ja, hej allihopa, Ja, men hej allihopa, det är Jakob, William, Axel, Edvin, Mons, Isak. Isak är inte med, nu var det någon som kastade flaskan på mig. Ja, men vi ska köra Slenderman, vi... Ja, vi ska ta 8 lappar. Och det är inte den lättaste manleken. Det här spelet är ett av de världens läskigaste spel, kan man säga. För mig. Alltså, för små barn. För toaletter, ja. Men nej, det är rankat som ett av världens läskigaste spel. Jag vill inte gå och äta på Kurt. Och det är en liten tjej som letar efter lappar. När den hittar alla lappar kan man säga att den har hittat sina föräldrar. Det är en som kallas Slenderman som jagar henne. Det är rätt läskigt. Tycker visa spelar. Hjälp, skiter på oss. Jag tycker att han är lite en. Han har jävligt långa armar. Lampa kommer ta slut. Så händer det här. Då ser man bara ett huvud på. Mip. Titta på Slenderman. Han brukar säga mip. Lapp. Han är skogen. Nej, varför inte Limia Down? Vad bra, då går vi in. Åh, oh, du. Det låter som min mamma får jätteunder hittills till. Vi går här. Jag är ledsen, vi måste gå in i skogen. Alltså så himla skitmatt han är. Man ska egentligen inte lyssna på lappan. Man ska egentligen lyssna på lappan och inte göra så man gör. Släck lappan och tänd. Vad du står där. Du skulle skita på mig. Alltså, du skulle skita på mig. Vad tänder? Släck lappan. Wow. Det här är fett. Jag ska inte hålla på spik. Jag vill hitta din mamma. Sen kommer ni inte kunna läsa, då blir det jobbigt att spela. Pappa, faktiskt. Jag är en på eller hjälp. Vänd dig om. Nej, jag är dum. Vänd om igen. Nej. Magi, simsalvin, Slenderman, spawn. Han kan kalifiera bara så bra som det. Han är som Enderman. Wow, fuck it. Nu måste vi springa. Snälla, pappa, kom och känn på mig. Dö inte. Snälla. Yes. Ja. Vi kanske har det. Ja. Åh, vad skit. Vi har tur. Det finns ingen vi har tur. Det är jävligt skit med det här. Alltså, kusser jag inte där när jag spannar sig fram till den här. Ja. Så blir min mamma här. Kommer den? Så läskigt. Jag ryser i kroppen. Jag kan gå och hålla det här igen. Okej, jag har tagit en lapp. Nu får måste jag. Fan är det? Okej, pausa. Inte paus. Nu står vi still. Fan, vi kommer göra. Jag har byggt använda. Ja! Och Kurt! Nej. Kurt Johansson! Är det Kurt det där? Ja! Nej, det där är inte Kurt. Kurt är röd. Nej, Kurt är röd. Det där är bäst. Ja, men Kurt har byggt det, tror jag. Okay. Jag vågar inte titta. Jag ska klämma av. Sluta spring. Nu ska du titta. Lilla. Leave me alone. Ja. Det är gravan. De dödar mig. Mammas tur. Jag tar en lopp. Vem vill köra? Asså, William. Ja. Nej, jag körde förra. Hörri. William, du. Vem vill? Axel. Nu är det Axels tur. What the fuck? Känner mig inte. Run. Ja, nej, gör jag! Axel, han kommer ta dig mot dig. Snälla. Hångar dig. Hångar mig. Titta. Tony, lampan var sämre. Nej, spring inte! Vad är det problem? Jag kanske bara sa det uppe. Axel, du måste få lappen. Jag tar inte lappen. Vad stod det på lappen? Sista lappen, det var ju fan läskigast jag för det. Nu regnar det. Det är så läskigt. Åh, släng lite tillbaka mig. Åh, pappa! Jag sitter och spelar. Alltså, jag vänder. Så ska jag bjuda på ett kopp te. Och bara, det är roligt. Och nu börjar man kompisar. Så det är ett nytt liv. Slenderman, han är väldigt glad. Han är inte grymma. Vad gör du? Du släcker ju lappan. Du är ju du som hamnade. Jo, men ni sa att jag inte fick prata. Ja, för du är nog. Han är inte fått det. Han är inte så nära. Han är inte så nära. Nej. Då var du nära. Jag tar lappen. Axel,
Nästa gång är det Edvins tur. Nej. Han kan inte spela det. Nej, du ska hitta det där var två Isak. Lappar. Om han vill ska du ska hitta två lappar. Nej. Oh. Wow, spring, spring! Nej. Run! Han har det, Run, run, run! Han är fortare! Åh, oh, vi överlevde! Huset, Axel, du har inte tagit lappen! Nu ska jag gå in i huset. Vad spelar du? Ja, jag var där! Ja, men tjabba, det är jag och William, Måns, Erik. Och Claes! Och Axel. Och Isak! Men vi ska spela in Slenderman. Del 2 i samma del. Ja, vi kommer lägga ihop filmerna så det blir. Man kan säga att det är del 2, man kan säga att det är samma. Vi kommer spela tills vi dör. Och vi kommer dö direkt. För vi är inte så bra på det här. Och nu startar vi. Nu dör vi. Undra hur det ser ut här då. Då ska vi ta den här vägen om vi byter trädet. Men kan du hålla käften? Vi måste hitta Kurt Johansson. Kurt Johansson. Han är vår bil. Han brukar ha sex med tjejer. Men nej, vad skoja. Och jag nu förstörde jag säkert filmen, men skit samma. Vilken väg. Ska jag ta den? Kurt är ju bil som ligger med andra bilar. Du lampar alla här. Det var jag som satt. Det var jag som förstår hur man ska prata. Okej, shit, bryta inte. Släpp. Samma inte. Nu kör vi igen. Har du ställa? Jag kan pissa på oss. Har du ställa? Nej. Snabbt. Ja, här vill jag köra. Men spring. Han finns inte. Åh, nu är jag på skäpte. Han finns inte där inne. Nej, men han... Ni har inte tagit första lappen här, tror jag. Det är därför han inte finns. Det är därför jag vågar. Det är därför jag vågar springa. Spring då, spring snabbt. Han kanske gillar penis. Jag fick man liksom... Nej, inte så rädd. Sminka sig. Sminka sig där. Alltså, jag fick man liksom... Man kanske är här nu. Nej. Bip. Det där skulle vara så mitt. Bip. Okej, jag har nästan undersökt hela husen. Nej. Nästan lyssnar du. Åh, fem stora ständer. Nu regnar det. Ja, det kör. Nej. Jag kände att sen när man stod i hörnet så skulle det brusat. Så nu har jag letat överallt. Nej, det behöver alltså det behöver inte göra. We gotta survive. Okej, nu alltså nu känner jag mig lite omodig. Jag som brukar vara modig. Han känner sig lite som mal. Jag känner mig så. Liksom... Han finns ju inte nu. Det är inte säkert. Det går att ta lappen så vänder han. Vill du ha en kopp? Ja, jag vill ha en kopp te. Gärna. Gärna med socker. Kanske det är portugisiska. Där är lappen. Det kan, det, jag tror det kan inte fram. Ja, det kan inte fram. Åh, då var det ändå! Oh my god. Du kan inte springa för då kommer han. Men du kan väl nipa det där då? Ja, det kan jag. Jag kan hoppa så här. Det är just det, det går inte att hoppa. Så här är ändå en ficklampa. Mamma, jag kommer bara se ett huvud. Can't jump. Can't jump. Can't jump. Men jag kan ju ge dig. Och fan. Va? Jag har tagit lapp nu. Är det någon som vill spela? Måns, du får två lappar. Nej, jag fick bara en lapp. Nej, du får kan två. Ta en lapp nu, för annars kommer jag pissa på mig. Jag springer, jag springer. Du har en lapp, det är du som är nästa gång. Jag springer. Jag springer. Men sluta spring, ditt superstöra unge. Han är bakom dig, titta bakom dig. Ska titta bakom mig? Ja. Nu går vi till trädet, Gå till trädet. Lyssna på mig, jag går till trädet. Där, vägen dit. Nu är vi där. Sluta spring! Nu sitter jag och hänger på morgon, så kanske jag gör det. Såg ni det brusa? Nej, det gjorde det. Det gjorde det visst, jag ser ingenting. Såg ni inte att det brusade? Jävlar! Såg ni? Det brusade inte.
fan vad läskigt. Men vänd dig inte om, han har gjort det flera gånger. Så är det brusa pytte lite. Men jag såg det. Vänd dig inte om. Vi måste visa på videon. Nej, han var inte där. Nej, men nu ska vi visa sländer med här. Nej, han var inte där. Nej, men nu ska vi brann och stänga av lampan. Jag är rädd. Spring och stäng av lampan. Okej. Spring och dampa lampan. Okej. Ja, upp till vänd dig om. Vänd om. Sluta spring. Du mamma! Ni mamma! Du måste... Jag är helt Där står han, ser han!